Vi ska åka nu med Victoria 1 från Stockholm till Tallinn via Mariehamn. Vi börjar med att checka in. Då har vi checkat in och dags att kliva ombord på fartyget. Kväll mina damer och herrar och välkomna ombord på MS Victoria på vår kryssning från Stockholm till Tallinn. Hela besättning och jag önskar er en trevlig kväll. Då har stigen ombord och dags för den hytten som är på däck 8. Då kollar vi in hytten. Och vi har en säng. Det är bra så jag kan sova. Och här är en soffa som också kan bli en säng. Så det här är ett rum för 2 personer. Och så finns ett fönster så jag kan kolla ut. I sängen så finns en kudde, en handduk och så i hytten finns också en tv-apparat. Så jag kan kolla på tv. Och här har vi en liten fåtölj och en liten bord, spegel, till krokar och hatthylla. Ovanför sängen så finns en lampa. En sänglampa. Och när jag ska lägga mig då drar vi ner rullgardinen. Och så finns det här hemliga skåpet. Och här finns lite galgar så jag kan hänga av mig mina kläder. Och så kollar vi in toaletten. En ganska fin toalett. Här har vi en dusch med duschdraperi. Och så finns ett handfat och spegel och självklart en toalett och plastmuggar. Då har vi kollat in hytten och nu åker vi till Tallinn via Mariehamn och är dags för buffé.
Nu äter det buffé och nu ska vi se vad vi ska göra på fartyget. Nu är det dags att spela spel. Dags för Game Room. Ombord kan du gå på konferens. Men inte på sommaren, för nu är det Sälen Harrys sommarland. Det finns inget piano i pianobar. För alla barn finns ett lekland ombord. Var det tur kommer Sälen Harry. Vill du inte ha buffé? Finns The Chief's Kitchen. Behöver du pengar för taxfree? Besök kasinot. Otto, Oskar 68 och 68 68. N 48, Niklas 38, N 38. Benelideis, Battlefield B 14. Och Husken Kurs, Oskar 66, O 66. Gustav 54, G 54, Gevisken Nelly. Yes, our Melo Liga. En stor applaus, ett stor applåd, great applause for the best winner. Ja, Olgen Kurs 36 euro, 36 euros for the winner. Congratulations på lönedelen. Är du törstig? Då finns läskautomater. Gillar du taxfree finns andra butiker som Parfym and Fashion. Vill du fika? Finns Coffee and Company. Nu ska vi besöka spa-avdelningen. Är du fortfarande hungrig? Då kan du äta fast food 25 timmar om dygnet.
Välkommen till Bildäck! Nu ska vi bli full. På C-pub. Glöm inte njut av solen på soldäck. Och när ankommer vi till Mariehamn. Vissa kliver på, vissa kliver av. Men jag stannar kvar och åker till Tallinn. Bästa passagerare och Club One-stamkunder. Vi anländer till Mariehamn om en stund. Landstigningen sker i fören på däck 5. Och nu lämnar vi Mariehamn och åker till Tallinn. Och dags att besöka Starlight. Idag med Fair Play. Ladies and gentlemen, Fair Play! Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Starlight Palace. Dance floor is yours. Hit it! Mr. Worldwide.
crazy. You're the roof on fire. We gon' play Yugi, så kommer vi då inte se. Den är på fire. We gon' twist things så take chances eller bara. Den är på fire. Now baby give my booty nigga digga for your clothes and light the roof on fire. I'm on fire. I'm on fire. Dansat hela kvällen i Starlight är dags att lägga sig. Då vi ses igen både imorgon och frukost. Men vill du fortsätta festa, då är aluminiumdisco öppet. Men nu säger jag godnatt och vi syns imorgon. Varför ringer klockan? Va? Klockan är 7:30. Vi har sett om klockan. Jag måste gå upp och äta frukost.
nu ätit frukost och nu är det dags att besöka tax-free. Båten åker via Åland, så det är skattefritt. Då har jag gått på tax-free och jag köpte lite godisblandning. Det är gott att blanda godis ibland. Sen behöver jag dricka något. Och då fanns Tallinn Siljas egna vatten med smak av citron. Det är gott att dricka. Men för att kunna dricka något, då behöver jag också shotglas. Och jag köpte lite estniska shotglas. De här var väldigt fina tycker jag. Men nu är det så att vi börjar närma oss Tallinn. Bästa passagerare, om 30 minuter anländer vi till Tallinn. Samtliga bilförare vill vi göra uppmärksamma på att bildäck öppnas om 15 minuter. Landstigning sker på däck nummer 5. Tallink och kapten med besättning tackar för sig och hoppas på snart återseende ombord. Bästa passagerare, vid resans slut ber vi er vänligen att lämna hyttdörren öppen. Detta gäller inte kryssningspassagerare. Tack på förhand. Och när han kommer ut till Tallinn och är dags att utforska staden. Och nu är vi framme i Tallinn och är dags att utforska staden. Kardiropark är en park i Tallinn. I Tallinn så kan du åka spårvagn.
ett berömt torg är Frihetstorget. Nikolajkyrkan är faktiskt ett konstmuseum. När du är i Tallinn måste du besöka Gamla stan. När du är i Gamla stan måste du besöka Rådhustorget. Och efter några timmar i Tallinn är det dags att åka tillbaka till Stockholm. Jag hoppas att du gillade filmen. Ge tummen upp. Och prenumerera om du inte gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen? Se också då åker vi Cinderella till Tallinn. Det här är Alexander Williamson på YouTube.